Då har jag äran att ha Sven-Olof Johansson från Fast Partner närvarande i studion. Och Sven-Olof, jättekul att du kunde ta dig tid och komma hit. Vill du vara med? Om vi nu tittar på inledningen av året, en coronaklarnande himmel och allt såg ut att nu kunna gå mot ljusare tider. Ett halvår senare så är det dramatik, det är oro, det är en börs som beter sig icke önskvärt kanske i många perspektiv. Hur skulle du beskriva nuläget? Man kan säga att börsen toppade ju ur i slutet på förra året och nådde då all time high. Sen vad som har inträffat är ju dels alla de här inflationistiska tendenserna som har kommit mycket påhjälpt av dysfunktionella leverantörskedjor och kriget i Ukraina givetvis. Och att alla de här väsentliga varorna som individer måste ha varje dag har ju gått upp fantastiskt mycket i pris. Jag talar då på energi, jag talar om mat, jag talar om nu boendekostnaderna som kommer. Och sen centralbankernas nya agerande. Där för att möta den här inflationen så har ju alla sagt att man kommer att dra in likviditet. Och vi kommer från ett läge där ECB och Fed gemensamt har kört ut i storleksordning 240-250 miljarder dollar i månaden i ren likviditet ute i kapitalmarknaden. Helt plötsligt så ändrar man hela den här policyn och Fed säger att från och med nu så har man börjat sälja ut för 35 miljarder dollar i bostadsobligationer. Sen ska man gå vidare sen och även då reducera sin balansräkning genom att sälja ut government bonds. Då. Det börjar man med i september. Och ECB har då sagt att man ska sluta köpa i första hand företagsobligationer. Och det där har ju nästan omgående fått till resultat att hela eurobondmarknaden har fullständigt torkat ut. Vi har hela CET-marknaden eller commercial paper-marknaden som är helt illikvid också. Och det är en följd av de här kan man säga, centralbanksbesluten. Och det är klart att gå från ett läge där du kör ut 240-250 miljarder dollar i månaden till ett läge där du börjar sälja ut tillgångar, det är ju en dramatisk skillnad. Och börsen är ju väldigt styrd av likviditet. Likviditet mycket mer än egentligen räntenivån. Även om räntenivån ur avkastnings- och värderingsperspektiv självklart spelar in också. Och nu har vi en skyhög inflation. Vi ser stigande räntor som en följd både av marknadens reaktion men också Riksbanken och centralbankernas agerande. Vi ser en börs som är orolig och en kreditmarknad som beter sig på ett speciellt sätt. Om du ska söka stöd i kunskaper som du har förvärvat under din karriär, vad kan vi hitta rent kunskapsmässigt när vi tittar tillbaka i historien, när vi nu tittar på den här perioden vi upplever idag? Man kan säga likviditet är allt. Räntan betyder mindre, men likviditet är allt. Och så länge man inte kan förse marknaden med ny likviditet så blir det väldigt svårt att få en funktionalitet i hela lånesystemet. Och det kan snabbt spela över i problem för hela banksektorn. Och därmed så är man inne i en situation som ingen vill ha. Situationen idag påminner lite grann om den som vi hade i början på 90-talet. Med den skillnaden att då var vi vana vid en räntenivå som låg på 8-9% för en fastighetsinvestering och inflationstakten låg på något liknande. Nu har vi en inflationstakt som ligger på 8-9% men vi har fortfarande räntekostnader som ligger bara på de flesta bolag fram till idag då på 1-1,5%. Och det här kommer ju att ändras och det kommer ju vara en dramatisk omställning. Tittar man på idag hur fastighetsbolagens obligationer handlas i euro så handlas de i stort sett på 50% av värdet. Alltså då på avkastningskrav som ligger på 14-15%. Och tittar du på hybriderna så ligger ju de ännu högre. Och för dig som fastighetsentreprenör och även en börsveteran, för du älskar att investera även i annat på börsen, hur agerar du givet det läge du just nu upplever? Man kan säga vi har faktiskt inte köpt någonting av någon storleksordning de sista 1,5 åren. Och där har jag skrivit om i mitt vd-ord vid de tre sista kvartalsskrifterna och, eller kvartalsrapporterna. Och sagt att på grund av att vi ser den här inflationen som är på gång, vi ser hur räntesituationen ser ut och då kan vi inte acceptera avkastningskrav på 3,5% eller 3% som marknaden har krävt idag. Utan vi tror att de här avkastningskraven måste ju upp ordentligt och därför har vi avstått ifrån att köpa någonting av någon storleksordning. Ja, vi har inte gjort det under förra året och vi har inte gjort särskilt mycket i år.
Nu däremot så börjar det komma upp rena fyndköp. Så nu tittar vi på en del affärer. Jag tror som sagt att den här fyndköpssituationen kommer att vara ännu mer markerad i slutet, efter sommaren. Och om vi går över och tittar på övriga börsaktier. Om du skulle få nämna tre aktier som du skulle stå beredd att investera i idag och hålla för de kommande tre åren. Vilka tre aktier skulle du välja? Jag skulle nog nästan föredra att köpa skuld idag. Om jag kan köpa bolag, fastighetsbolag, för det är ju de som i första hand har fått sina obligationer nedgraderade ordentligt eller nedvärderade. Om jag kan köpa skuld på de bolag som jag tror har en stor chans att överleva och kan köpa den skulden på 50% av face value, det tror jag är en kanonaffär. Om vi tittar på fast partner då och funderar över hur kommer ni nyttja de här turbulenta tiderna som vi just nu upplever för att bygga ett ännu starkare fast partner för framtiden? Ja, vi har ju faktiskt konsoliderat vår situation så att vi har ju förstärkt vår balansräkning genom att vi inte har förvärvat särskilt mycket. Vi gör ju hela tiden lite mindre tilläggs- och kompletteringsinvesteringar så att vi har ju en rätt stark balansräkning idag. Och det är klart, den kan vi ju utnyttja för de fyndsituationer som jag tror kommer att komma under året. Och sen när man tittar då på hur de här fastighetsbolagen, om man går tillbaka och bara för att exemplifiera, se hur värderas vi idag? Då ska jag säga att det indikerar då att den börsvärdering vi har, om jag tar hänsyn till vår belåningsgrad och alla faktorer i övrigt runt vårt bolag, eftersom jag känner det så väl, så skulle jag säga att vi implicit värderat på börsen med en rabatt på våra bokvärden eller våra redovisade värderingsvärden på ungefär 30%. Och vad indikerar då det i avkastningsgradsskillnad? Jo, jag skulle säga att från nuvarande nivå där vi har i snitt på 4,2% i avkastningskrav så indikerar ju det en höjning på avkastningskraven med mellan 1,3 till 1,5%, så att någonstans runt 5% ska avkastningskravet eller 5,5% ska avkastningskravet då vara, om vi ska tro på att börsen har rätt på den typen av fastigheter som vi har. Så det kommer ju vara en förändring här också på värderingssidan. Nu fram till halvårsskiftet så händer ju ingenting på värderingssidan. Men frågan är hur det kommer att se ut under hösten. Om värderarna kommer att ta hänsyn till hur finansieringsmarknaden ser ut och hur det kommer att slå igenom då på avkastningskraven. Och om vi får blicka framåt tre år i tiden återigen här. Tror du att det vi upplever nu kommer vara bortblåst, alltså oron på kreditmarknaden och de sättningar vi har sett i fastighetsbolagens aktier? Om vi ser som tre år, kommer det här vara fullständigt bortglömt? Om jag återigen går tillbaka till den situation som vi hade 92-93. Det tog väl ungefär 3-4 år, ja. Så hade den situationen mer eller mindre normaliserats. Jag tror att den här gången kan det gå betydligt fortare, för vi har centralbanker idag som agerar mycket snabbare och som förstår marknaden på ett annat sätt. Så jag tror att när man väl har dragit, det är mycket bättre att man gör den här räntehöjningsperioden och gör den väldigt snabbt för att då liksom få ner efterfrågan i ekonomin. Inflationen i sig, genom att det är som sagt daglig väsentliga varor för individen, inflationen i sig trycker ju ihop konsumtionsutrymmet ordentligt. Så egentligen tror jag liksom att de här räntehöjningarna har en mindre betydelse egentligen för att dämpa efterfrågan och därmed då få ner inflationen. Alltså konsumtionsutrymmet för individen redan idag är ju oerhört begränsat. Och sen till det här så kommer det då bokostnadsökningarna via räntan. Jag tror att perioden som sagt kan vara mycket snabbare och att man börjar titta på att likvidisera marknaden igen någon gång vid halvårsskiftet nästa år. Och du kommer att få se liknande likviditetsprogram som du har haft idag. ECB börjar ju redan innan man egentligen har gjort någonting. Börjar man bädda för att göra nya kan man säga, stödprogram för Sydeuropa på government bond-sidan. Och om man ser att konjunkturen blir alldeles för svag så kommer man gå in även där då med både finanspolitiska och penningpolitiska stimulanser. Så att man agerar ju. Man sitter ju inte bara och tittar när konjunkturen går rakt ner i ett svart hål. Det låter som att det finns spännande möjligheter att göra bra affärer. Ja, det blir en oerhört spännande period nu, de närmaste ett och ett halvt åren. Med det, Sven-Olof, stort tack för att du tog dig tid och diskuterade de här frågorna som jag vet att väldigt många tänker på. Tack, det var kul att vara här.